Vi håller på att bygga klart det sista nu inför kvällens fotografering på Rådhuset Östersund, där vi ska hoppa och raila ner för trappor och räcken till en bild som ska symbolisera vinterfestivalen som kommer äga rum senare i vinter. Nu är det riktigt inne på sluttampen här nu. Landningen börjar bli klar. Shapea här lite till en snygg startramp. Sen all ljus är klar. Vägen håller på att stängas av, så det ligger riktigt bra till i tiden. Skurtsvädda och alla kör samtidigt. Vi ser vad det blir. Ingen bra. Alldeles för kort. Suger. Nu har jag vallat lite grann också. Nu ska det gå bra. Ja. Anton tyckte att jag inte skulle skita så mycket. Lite mer avslappnad. Ja, det är kul att åka skit på Rådhuset. Rallyt är kort. Det är ovanligt att köra, för det har hänt massa grejer här, men jag tror aldrig någon som åker skit där och snowboard.